Kakmössan på. Idag ska vi vända pannkakor. Det måste lossna ordentligt. Hur många kan vända en pannkaka i luften? Min pappa gjorde det en gång för länge sedan på 70-talet. Han kastade upp den och den kom inte ner igen för den satte sig i taket. Men alltså, någonstans, alla kan ju vända en pannkaka i luften. Så nu har jag tänkt att nu ska jag testa. Är ni beredda? Titta på mig nu. Men den lossnar ju inte. Oj. Såg du? Va? Nej, en gång till. Paus. Den hamnar på halva. Ja. Okej, andra försöket. Men han var för loss. Nu, jävlar! Ja, nästan! Jävlar! Ja, inte helt pannkaka. Vi gör ett försök till. Ja, nu har jag stekt pannkakan lite hårdare, så nu ska vi se om inte det går bättre den här gången. Och så till mitt försvar måste jag säga, det här är ingen teflonpanna. Det här är en gjutjärnspanna. Den är tung ju. Så, okej. 1, 2, 3. Jävlar! Den blir bara halv. Okej, that's it. Jag tyckte jag var duktig ändå.